Välkomna tillbaka till min första vlogg för det här året på den här kanalen. Jag hoppas ju att ni har haft riktigt härliga veckor, även om det har varit lite annorlunda för väldigt många av oss. Idag så ska ni få följa med mig på en arbetsdag. Och inte på hemmakontoret som har varit det vanliga nu under så lång tid, utan på min riktiga arbetsplats, nämligen riksdagen. Idag är det nämligen partiledardebatt och den startar nu 9, så häng med här. Alltså, min medarbetare kom in med det alldeles precis. Och nu tänkte jag göra de sista förberedelserna inför partiledardebatten som drar igång om 55 minuter. Och jag ska väl gå härifrån om kanske 20, för man gör alltid lite intervjuer och sånt innan. Och sen ska jag gå till ett annat hus lite längre bort här. Så det tar några minuter att gå. Men det här året har ju verkligen startat med en rivstart, även om det har varit väldigt mycket hemmakontor. Partiledardebatten som är idag, det är liksom lite av den här officiella starten på året. Och tanken är då att vi helt enkelt ska känna varandra på pulsen lite. Och det är en av mina favoriter, debatten just i riksdagen, för att den är inte så skrikig och gapig som den är i tv. De passar inte in i Sverige, och det är klart att då är det svårt att få jobb. Hur uttrycker det? Är klart att då blir det ju ofta korta one-liners, det är munhugg, man får inte tala till punkt. Här har vi specifika minuter. Jag ska ha ett tal på 5 minuter först, ett kort litet anförande där jag liksom berättar och sätter tonen för debatten för Centerpartiets del. 5 minuter, sen måste vara tyst. Så håller alla partiledare i storleksordning sina 5 minutare. Och därefter så får man av någon väldigt konstig anledning hålla 2 minuter till. Och de där 2 minuterna, de är alltid lite svåra. Vad ska jag säga då liksom? Men efter varje 2 minutare, då får de andra partierna debattera. Så när Stefan Löfven som statsminister går upp och håller sina 2 minuter, då trycker jag på en knapp och säger jag begär ordet. Och så går jag upp och replikerar på honom. Det vill säga ställer en fråga helt enkelt. Tryck till honom. Och när han är färdig med sin runda, då är det nästa partiledare. Då går Ulf Kristersson för Moderaterna. Och så fortsätter det så. Det riktigt svåra, det är ju när de ska gå på mig. Så när jag har haft mina 2 minuter, då blir det ju oftast också debatt och man har ju ingen aning om vad de andra tar upp. Det kan vara givna saker, att de kan ställa frågor om ja, men vad vill Centerpartiet göra för klimatet. Men det kan också vara någon liten, liten detalj som någon förtroendevald lokalt i någon kommun har gjort. Och så vill de ställa mig till svars för att liksom ställa mig mot väggen. Ja, vi får se helt enkelt. Det gäller att vara förberedd och liksom känna efter i magkänslan hur jag ska svara just då. Här kan ni se mitt lilla 2-minuters-anförande. Här har jag redan gjort strykningar och tillägg redan innan debatten har börjat. Och sen har jag förberett här. Här är repliken till Socialdemokraterna. Herr talman, strategin att skydda äldre har misslyckats. Och sen står det vidare här. Ibland håller jag mig inte till manus, men det är rätt bra att ha, för det är ganska många olika frågor i luften. Och vi har oftast då gemensamt tänkt ut vassa frågor att ställa. Så det här är underlag som de flesta partiledare faktiskt har inför debatten. Det gör ju också att den blir mer fokuserad. Och den blir förhoppningsvis lite lugnare, men också lite mer pedagogisk och rolig att lyssna på för er som faktiskt orkar hänga där i 3,5 till 4 timmar framför riksdagen.se eller SVT. Du bör ju ha med mig allt, och nu är det svårare. Vilka skor ska man ha? Låga eller höga klackar helt enkelt. Ta de höga. Lite power. Så, dags för partiledardebatt. Gud, vad ovanligt! Stå i höga klackar. Jag går ju liksom i mysbyxor och mysskor hemma. Men nu kör vi här. Oj. Oops. Vi ser. Och nu är tid för oss alla att ta ansvar. Inte minst statsråd, riksdagsledamöter, generaldirektörer. Gå före och agera på ett sätt som minskar smittspridningen i samhället. Följa de råd som myndigheter och vi själva så länge betonat vikten av. Men nu är också tid för ett mer handlingskraftigt ledarskap som agerar för att värna vården och framtiden för våra företag som ligger ett steg före snarare än ett steg efter. Det är tid att blicka just framåt, ta oss igenom den här krisen, värna rättsstaten, försvara den liberala demokratin,
inte vara neutrala eller tysta, utan istället bygga ett Sverige som är starkt, grönt, företagsamt för en ljusare framtid. Tack så mycket. Herr talman. Herr talman. Strategin för att skydda de äldre har misslyckats. Strategin att skydda äldre har misslyckats. Jag skulle vilja fråga statsministern vilket ansvar han har för den allmänna smittspridningen och att den var så hög under såväl våren som hösten 2020. Och vad exakt statsministern och regeringen har dragit för lärdomar av det. Så, 4 timmar senare och partiledardebatten är slut. Det blev en debatt om både högerpopulism, klimat, men också om coronapandemin såklart. Nu känner jag att det kurrar i magen, så nu ska jag handla mat. Så glömde jag plånboken hemma, så jag hoppas att det finns lite pengar på det här kortet. Man kan ladda sitt riksdagskort med lunchpengar faktiskt. Det är lite smidigt ibland. Men nytt år, får se om det gäller. Naken gran. Det sa faktiskt min dotter hemma när vi hade klätt av julpyntet hemma. Mamma, det är en naken fis. Gud, här kan man välja tajgryta, fiskgratäng, pannbiff och pumpasoppa. Jag tror att jag tar tajgrytan faktiskt, den låter god. Jag ska se om jag har pengar här. Kan prova. Ja, oh, men jag vet inte på exakt vad jag har glömt plånboken. Jag har saldo för den. Vilken tur. Jag är ju för det mesta hemma nu och det är fördelen att min man är föräldraledig, så att han fixar ju lunchen helt enkelt, även om det är rester från gårdagskvällen. Så när jag kommer ner där vid 12-tiden då står mat på bordet. Jag får ju nyttja det några veckor till här innan han börjar jobba och båda barnen går på förskola. Bestick. Men det blev ju som bekant en partiledardebatt som handlade väldigt mycket om coronapandemin. Om hur många äldre döda som vi har haft som har mist livet i spåren av corona. Hur tufft det är för väldigt många företag. Hur många det är som har förlorat jobbet. Men sen var det också en stor debatt där Jimmy Åkesson fick stå till svars för att han fortsatt vill se Donald Trump som president. Och perfekt. Tack. Så partiledardebatten handlade ju faktiskt ganska mycket om det som jag trodde den skulle göra. Både coronapandemin och kampen mot högerpopulism. Det var där jag hade mitt fokus. Vi är ganska förutsägbara, vi politiker egentligen. Tänk att man redan på förhand vet vad debatten kommer att handla om. Vad gott då. Nu är det dags för lite kaffe. Det blir bara att lämna det här och hämta en kopp. Så, 2021, välkommen får man väl säga. Jag tänkte prata lite om mina planer och förhoppningar och mina egna målsättningar. För jag sätter faktiskt egna målsättningar och har gjort det varje år. I 15 år tror jag faktiskt. Där jag både sätter upp målsättningar kring mitt jobb, professionellt men också privat. Och i år så har jag lagt extra mycket fokus på min hälsa. Alltså det här med att jobba hemma gör jag tyvärr att man sitter ganska mycket still. Och kommer nu ta tag i träningen. Jag genomgick ju väldigt stora operationer i samband med att min yngsta dotter Saga föddes för drygt ett år sedan. Och jag har varit lite försiktig med träning efter det. Men nu känner jag att nu behöver jag professionell hjälp med rätt träning. Så att just nu så går jag med online PT med Lofsan i 3 månader. Där hon ger mig övningar så att jag kan bli starkare och mer uthållig. Men i övrigt var det faktiskt ganska svårt att sätta de privata målen. För att jag brukar ofta ha mål som innebär att jag och min man ska få tid till date nights eller åka på weekends. Alltså för att hitta tid till att vara privat och med familjen. Och just nu under det senaste året så har vi ju umgåtts oerhört mycket. Det är ju bara vi i stort sett som har varit hemma. Så att vi känner väl båda två att vi har umgåtts. Vi har fått den där egen tiden. Så just nu så har jag satt mål om att läsa en bok i månaden. Den boken ska inte vara något med jobb utan det ska ge mig energi. Sen hoppas jag givetvis att man får tillfälle att under det här året kunna åka ner till Småland, kramas med både farmor och mamma och pappa. Jag längtar så oerhört mycket. Jag får ju väldigt många frågor kring vaccinet och en sak skulle jag vilja säga med
all önskvärd tydlighet. Vaccinera dig. Jag är så oerhört imponerad också över det arbete som har gjorts över hela världen det senaste året med vaccin. Det är ju historiskt. Vi har fått många vaccin på plats. De har gått igenom noggranna säkerhetskontroller. De kommer noga att följas upp nu allt eftersom. Och anledningen till att det har gått väldigt snabbt att få fram vaccinen, det är ju för att länder och företag har samarbetat. Viruset, ja men det drabbar ju faktiskt oss alla. Det är ju även unga som blir smittade, blir sjuka. Det är faktiskt även unga människor som har dött i sviterna av corona. Och därför så är det viktigt att du tar vaccinet både för din egen hälsa, men också för dina kompisars, din farmor eller mormor, riskgrupper. Att ta vaccinet innebär att du själv ser till att inte få corona, men också att du hjälper andra. Men vi är ju många som längtat till det där normala igen, den där vardagen där vi kunde gå på teater och på konserter och gå på bio och ja, men göra allt det där som är i den normala kalendern. Men det kommer ta ett bra tag till och vaccinet är en väldigt viktig pusselbit. Det är inte det enda. Det är viktigt att vi nu följer råd och restriktioner för att begränsa smittspridningen, men vaccinet är en avgörande pusselbit för att vi så snabbt som möjligt faktiskt ska kunna återgå till en mer normal vardag. För visst är vi många som längtar efter våra familjer. Det gör jag, och jag hoppas verkligen att sommaren innebär att man kan resa, att man kan göra lite mer saker som man innan bara tog för givet. Coronavaccinet är en väldigt viktig pusselbit. Men jag ser verkligen fram emot 2021. Jag hoppas att det här året blir mycket ljusare än förra. Jag hoppas att det innebär att vård- och omsorgspersonal får en välförtjänt lång semester här framåt sommaren. Och jag hoppas att företagen, inte minst de som nu drabbas väldigt hårt, kan känna att man blomstrar igen. Att unga människor får ett jobb, för de har drabbats väldigt hårt av den här pandemin. Att vi återgår till det som vi innan såg som det normala och tog för givet. Och visst kommer du ta vaccinet, kommentera gärna i kommentatorsfältet. Gillar du att följa med mig här bakom kulisserna och på en helt vanlig arbetsdag här i riksdagen, så skriv gärna någonting om det. Gör tummen upp, tryck på knappen för att prenumerera, så hörs vi snart.